upplevelsen. Många män utger sig dessutom för att vara bra fittslickare. Bara, sorry, slicka fitta. Expert faktiskt, kommer fitta bara. Kommer det? Och man bara, aj, aj. Och det här liksom, att de kollar en i ögonen samtidigt som de slickar bara. Varför gör man så, fattar de att man trycker ner huvudet för att slippa ögonkontakt?